Crucified Barbara här på musikplatsscenen idag. Musikplatsen som är igång igen efter sommaruppehållet. Det är 3 månader sedan, ganska precis, sedan vi hade 200 konsertsjubileum här. Och idag är alltså konsert nummer 201 med Crucified Barbara när vi rullar igång hösten. Jag, i P4 Radio Stockholm har vi tidigare idag haft en dokumentär som handlar om Monsters of Rock. Den här stora galan, hårdrocksgalan som var på Råsunda i Solna för precis 30 år sedan. Och vi har märkt ett jätteintresse så bland lyssnarna inför att vi skulle sända det här. Klara, hur känner ni för liksom intresset så där över hårdrocken? Märker ni av att det är stort också? Jag tror att om man vill ha de bästa fansen, då ska man börja spela ett hårdrocksband. De är sjukt dedikerade och älskar verkligen musik. Så, ja. Och eran fanskara är ju riktigt stor vid det här laget alltså. Och det har på många år som vi var inne på tidigare. Ja. När ni ska dra igång så här igen, nu är ni på gång med platta, ska ut och turnera igen. Går ni på gamla meriter då liksom, eller behöver ni repa mycket ihop för att Ja, vi repar ju alltid mycket. Nu när vi spelar in den här skivan så har vi ju jammat mycket. Vi jammade ihop alla låtarna och skrev musiken på det viset. Så att det, å ena sidan så har vi ju repat mycket medan vi skrev också. Men eftersom det här med liveshowen är så viktigt för oss så tar vi alltid mycket tid för att få till dem. Ni var också som sagt med i Melodifestivalen för några år sedan och mötte en bredare publik där. Vad betyder den medverkan där för Crucified Barbara? Alltså, svårt att svara på. Framförallt var det väldigt kul och glamoröst för oss. Jämfört med att åka på turné på skitiga rockklubbar så var det ju kul att bo på lyxigt hotell, dricka champagne och ta lite del av den världen. Och nu är ni tillbaka i den hårda verkligheten liksom. Men vi älskar den. Vi älskar den av hela våra hårdrockshjärtan. Klockan är 12:05 och vi ska få en sista låt från er här också innan sändningen avrundas här från Studio 4 i Radiohuset. Men gör så att ni går in på vår hemsida på sverigesradio.se/stockholm och kollar in konsertkalendern och så. Den har börjat fyllas på. Vi håller på som sagt varje fredag här hela hösten. Och där uppdaterar vi hela tiden om vad som är på gång. Jag tror att den här låten som vi får nu kommer att bära oss ända fram till ettnyheterna. Så jag tar och tackar för den här gången. Och önskar er trevlig helg redan nu där. Och lämnar över till Crucified Barbara. En stor applåd!